Klockan 9 på morgonen stängdes avfart 19 på E6an. Lastbilen som körde diket under natten skulle bärgas. En utmaning. Och den går att lösa. Men man måste tänka väldigt noga vad man gör, för att man får bara en chans. Man kan skada sig allvarligt, man kan göra väldigt fel. Så det är väldigt viktigt att man går successivt tillväga. Man har ju en försäkringsbolag som äger det och ägaren, så man får vara väldigt försiktig så man inte förstör någonting också. Så allting är att lösa. Det är bara att försöka leta fantasin, spela lite hur man ska göra och bolla lite med kamraterna ihop vad man säger och ta och njuta av vad de andra säger hela tiden och få ihop det bästa. Det är roligare att göra detta jobbet än att flytta en bil mellan A och B som har motorfel, om jag säger så. Det är grädden på musen detta. För här får man verkligen försöka använda de få hjärnceller man har.